vår inre värld är samma som vår yttre. Så när du tittar på dina resultat, du tittar egentligen på vad som händer inom dig. Vilket betyder att du och din yttre värld är samma. Så när du tittar på dina resultat, det är inte att jag har de här resultaten för att jag har detta jobbet. Eller för jag har den här relationen för den här personen. Nej, du har relationen för att det är den relationen du har accepterat inom dig. Det är därför den spelar ut sig i din yttre värld. Du behöver bara titta på det. Är det det du vill? Nej. Vad vill du istället? Ja, jag vill det här. Börja plantera den idén och sluta ge det du inte vill ha uppmärksamhet. Så när du frågar vad är det de flesta människor har svårt med, det är att de ger alldeles för mycket uppmärksamhet och de sätter det de inte vill på en pedestal och det de vill blir obetydligt för att det får ingen uppmärksamhet.